Välkomna! Idag ska jag ge ännu ett tips på hur man kan lära sig ett språk lättare. Först ska jag berätta en historia. På 90-talet så skulle jag åka till Estland med en grupp lärare och elever. Vi hade ett skolutbyte. Först skulle vi svenska elever och lärare åka till Estland. Och sen skulle de estniska lärarna och eleverna komma till Sverige, till våran skola. Jag blev ansvarig att informera allting på engelska. De estniska eleverna var duktiga på engelska och de svenska eleverna var duktiga på engelska. Så jag skulle då berätta vad vi skulle göra på dagarna och vad som skulle hända på engelska. Det är ju bara det att jag är ju fransklärare och jag pratar mest franska. Så när jag skulle prata engelska så kändes det inget bekvämt i munnen. När man inte har talat ett språk så mycket eller om man inte har talat ett språk på väldigt länge så kan det kännas ganska obekvämt i munnen. Man känner sig inte bekväm att tala språket. Nu ska ni få ett tips hur man kan öva upp munnen så att det känns mer bekvämt att tala språket. När man ska öva upp munnen är det bra att artikulera. Artikulera, då rör man munnen överdrivet. Jag vill att du testar att läsa högt ur en bok. Jag vill att du testar att läsa en text högt 5 minuter om dagen. Om du går på grundskolan eller gymnasiet eller universitetet eller SFI eller någon annan kurs så har du ju böcker. Börja att läsa ur de böckerna. Det spelar ingen roll om det är en faktatext eller om det är en roman. Om du inte går i skola så kan du välja en artikel ur en tidning eller låna en bok på biblioteket. Eller köp en bok. Och så läser du högt 5 minuter per dag och du överdriver artikulationen. Ibland när man läser, då hör man inte hur man läser. För man har fullt upp med att läsa, så här, att avkoda texten. Och då har hjärnan fullt upp med avkodningen. Då kan det vara bra att sätta på telefonen och spela in sig själv någon minut. Du kanske inte behöver spela in alla 5 minuter. Och så lyssnar du på dig efteråt. Då kommer du höra vilka ljud du måste träna på. Om du inte vet hur ett ord uttalas så kan du gå in på Google översättning så kan du skriva i det svenska ordet och sen trycka på den där högtalaren. Jag ska visa. Nu har jag skrivit in svenska. Om jag trycker på den här symbolen Svenska. så kan du höra uttalet. Vi kan ta ett annat ord. Språk. Språk. Estland. Estland. Där kan du höra uttalet.
ganska bra att gå in på Google Translation och sen så lyssnar du på uttalet. Då hör du hur ordet ska uttalas. Tillbaka till min historia. Jag läste högt 5 minuter per dag ur en engelsk bok i 2 veckor. 14 dagar. Det är som att hjärnan och munnen är maskiner. Och det behövs olja för att smörja upp så att det ska gå lite snabbare. Genom att läsa högt så smörjer du hjärnan och munnen. När jag åkte till Estland så kunde jag informera på engelska. Jag hade smörjt upp hjärnan och munnen ordentligt. Så mitt tips är: läs högt 5 minuter per dag. Då kommer du att både kunna läsa bättre och tala bättre. Om du inte har något att läsa och vill börja på en gång så har jag skrivit upp faktat till den här filmen i beskrivningen här nedan. Läs den texten flera gånger. Då har du lite hjälp av mitt uttal också till den här filmen. Det var allt för den här gången. Vi ses i nästa film. Kom ihåg att läsa högt fram till dess så att du övar munnen. Hej då!